hel säck med pengar. Poliserna skulle förstås försöka ta honom när han gick hem. Men de skulle han helt enkelt sopa omkull med svansen. Sen skulle han sitta hela dagen och räkna pengar. Men det där är ju bara drömmar. Han har ju ingen dunderhonung. Förargad går han fram och tillbaka, fram och tillbaka på golvet. Thank you.